och välkommen till Yoga & Friends Kids Club. Jag heter Mia och jag är jätteglad att du är här och yoga tillsammans med mig idag. Precis som du som kanske går i förskola eller skola och lär dig en massa bra och nyttiga saker, har jag också gått i skola för att lära mig allt om barnyoga. Skolan som jag gick i heter barnyoga.com och drivs av en fantastisk kvinna som heter Angelica. Vi fick yoga väldigt mycket på yogaskolan och jag minns speciellt en yogasaga som Angelica har skrivit som jag tyckte extra mycket om. En resa till Yogi Zoo. Och idag ska du få följa med mig dit, till Yogi Zoo och träffa alla djuren. Men innan vi börjar så vill jag gärna passa på att berätta för dig, om det är så att det är första gången du yogar med mig, att i Yoga & Friends Kids Club, där får du som medlem en ny yogavideo eller en yogasekvens varje månad. Alla de här filmerna, de sparar vi i våran skattkista till bibliotek, så att du när som helst kan plocka fram dina favoriter. Är du redo att hänga med till Yogi Zoo? Vi är redo att bege oss till Yogi Zoo. Men för att ta oss dit så ska vi göra så som vi brukar starta i Yoga & Friends Kids Club. Vi tar och gnuggar våra händer, skapar lite värme och fantasi. Så vi gnuggar handflatorna och så andas vi in genom näsan och blåser ut lite fantasi och magi i våra handflator. Om någon inte riktigt hann med så gör vi det en gång till. Vi andas in genom näsan. Och blåste ut fantasi och magi i handflatorna. Och på tre så kastar vi upp det i luften. 1, 2, 3. Wow! Mattan som vi satt på har precis förvandlats till en magisk bil. Vi sätter oss i bilen. Och så känner vi efter om gasen fungerar. Vi sträcker på ena benet och kanske till och med pressar fram tårna långt fram. Och likadant med bromsen. Vi testar om bromsen fungerar och så sträcker vi fram tårna hela vägen fram. Vi fattar tag i ratten och inser att vi måste hitta nyckeln. Vi känner efter i våra fickor vart vi har nyckeln till bilen. Fatta tag i ratten igen och startar motorn. Vroom, vroom, vroom låter det om bilen. Och sen lyfter den upp, upp bland molnen. Vi får riktigt hålla balansen när vi åker i bilen genom molnen. Och så testar vi hur det känns att svänga lite. Hela vägen till sidan och andra hållet. Vi svänger hela vägen till sidan och fattar tag om ratten igen. Vi åker upp bland molnen och känner att det blir ganska varmt i bilen. Så vi vevar ner våra rutor på sidan. Vi vevar ner rutorna och känner hur det fladdrar i håret. Ser parkeringsplatsen lite längre fram, alldeles utanför Yogi Zoo. Vi tar sikte på en plats och så tvärnitar vi. Känn efter hur det känns och bara vila här framme och andas en liten stund innan vi är redo att kliva in genom portarna på Yogi Zoo. Vi rullar försiktigt upp och reser oss sakta. Innanför grindarna på Yogi Zoo är det första vi ser en kulle. Så vi ställer oss på alla fyra. Spretar med våra fingrar för att skapa balans. Sätter i våra tår och så skjuter vi rumpan högt upp mot luften. Här kan vi böja på knäna lite och så trampar vi försiktigt med en häl i taget. Och så har vi bildat en hög, hög kulle. Känn efter hur det känns att bara stå här en stund och andas.
högst uppe på kullen så står det ett stort träd. Vi ställer oss försiktigt upp. Stadigt med fötterna. Känner att vi hittar balansen på hela fotsulorna. Du kan gunga fram lite på tårna och bak på hälen för att sedan landa rakt. Vi sträcker upp våra armar som en trädkrona. Och om du vill så kan du då flytta ena foten och se om du kan känna om du kan ha lite balans. Vi kan lyfta benet upp, upp, upp. Och armarna, de sträcker sig upp mot luften. Hur skulle det kännas nu om det kom lite vind och fick trädkronan att svaja lite och vaja i vinden? Wow! Och om du tappar balansen så sätt bara ner foten och starta om igen. Vi sänker våra armar. Gör likadant igen. Gunga lite fram, gunga lite bak och bara stanna i mitten. Sträcker våra armar upp, upp, upp som en stor trädkrona. Och så gör vi likadant på andra benet. Stanna här om du vill. Bara sätt foten tätt in till det andra benet. Och om du vill utmana dig lite så lyfter du försiktigt. Wow! Fantastiskt! Här uppe i trädet så bor det en fågel. Vi sänker ner våra armar igen. Ställer benen lite så höftbrett isär. Korsar över med benet. Sträcker fram våra armar. Nu ska vi korsa armarna och sätta ihop händerna till en näbb. Vi sträcker händerna upp i luften och bildar en fågel som bor i trädet. Den här fågeln, den är alldeles magisk. Och om du blundar så kanske du kan föreställa dig hur den här fågeln ändrar färg. Om du har blundat så kan du titta igen och bara släppa handflatorna, sänka armarna och byta sida med benet. Kommer du ihåg vilket ben du tog kors över alldeles nyss? Gör likadant med armarna. Sätt ihop händerna och sträcker handflatorna uppåt. Om du blundar nu, har din fågel då bytt färg igen? Och sänk händerna. Några andra djur som också bor i trädet, det är aporna. Men just idag har aporna hoppat ner från trädet och går runt på marken. Med sina långa armar slänger de och hänger. Och se om du till och med kan sätta händerna under dina fötter. Här kan du böja på benen så att det blir lättare. Och så vandrar vi omkring som små apor under trädet. Och stanna stå helt stilla och bara häng och släng med dina armar. Och så rullar vi försiktigt upp igen. För vi ska gå vidare till lejonet. Vi sätter oss ner på knä. Och lejonet, har ni hört ett lejon som vrålar någon gång? Vi lägger händerna på våra lår. Och så sträcker vi ut tungan och vrålar som ett lejon. Fantastiskt. Hur skulle ett litet, litet minilejon låta? Kanske låter det wow. Och ännu försiktigare. Wow. Och det stora lejonet, vi vrålar som ett stort lejon. Wow. Jag hoppas att vi inte skrämde någon på vägen. Vidare bredvid lejonet så bor tigrarna. Tigrarna, de står med sina fyra ben stadigt i marken. Så precis som vi gjorde när vi gjorde kullen så spretar vi ut våra fingrar. Placerar dem under axlarna. Och tigern har en ståtlig svans. Vi lyfter vårat ben och svajar lite, vaggar lite med svansen. Sätter ner benet igen och gör likadant med andra benet. Vi lyfter benet
Och så svajar vi och vaggar lite med svansen. Och så hör vi plötsligt någonting som väser nere på marken. Vad tror du att det kan vara? En orm, precis. Vi lägger oss på mage. Lägger oss på mage. Sätter händerna precis vid axlarna. Och så lyfter vi upp över kroppen lite grann. Fantastiskt. Hur skulle det låta om man andades som en orm? Vi sträcker ut tungan. Fantastiskt. Vi går vidare och hälsar på strutsen. Så vi ställer oss försiktigt upp. Ställer oss lite brett med fötterna på marken. Och så sträcker vi upp våra armar till en lång, lång hals med en näbb högst upp. Den här strutsen hänger ner och lite doppar huvudet i sanden. Så vi hänger ner med vår långa hals ner mot marken. Känner att huvudet blir tungt och bara vilar här. Strutsens bästa kompis, grodan, kommer på besök. Så vi rullar försiktigt upp och säger hej till grodan. Sätter oss så här på huk som en groda gör. Och grodan kommer ju alldeles skuttig och glad. Så hur känns det om vi skuttar som en glad groda? Vi hoppar upp och ner som en groda. Men vad är det som låter? En klocka ringer och vi hör att det är middagsklockan som ringer. Vi lägger oss ner på rygg och fattar tag om våra knän. Gungar lite försiktigt fram och tillbaka. Och så lägger vi oss på marken som en stel, okokt spaghetti. Vi spänner fötter, ben, armar och fingrar. Och så blir vi helt avslappnade, som en mjukt och kokt spaghetti. Vi gör det en gång till. Vi spänner hela kroppen som en okokt spaghetti. Och så bara slappnar vi av. Vi har kommit fram till våran lilla avslappning. Så lägg dig bara nu så skönt du bara kan. Och bara vila. Och vet du, nu behöver du inte göra någonting. För det här är våran korta avslappning efter yogastunden. Kanske vill du blunda eller bara titta upp i taket. Och se om du kan föreställa dig hur underlaget vi ligger mot sakta lyfter upp. Kanske ut genom fönstret. Upp bland trädkronorna och ut bland molnen. Här uppifrån molnen så kan du se ner på Yogi Zoo. Där kan du se alla djuren som vinkar glatt upp till dig. Där ser du fågeln i trädet och alla aporna. Lejonet, tigern. Ormen som slingrar i gräset och strutsen. Du ser också den glada grodan och alla vinkar upp till dig och säger tack. Tack för att du kom och hälsade på oss idag. Du känner en skön glädje och värme fylla hela din kropp. Och sakta så sänker sig mattan ner till platsen där du började yogastunden. Tryggt landar den precis där du startade. Och vi är redo att röra lite på fingrarna och på tårna. Vakna lite och när du är redo försiktigt sätta dig upp. Sätter oss upp och sträcker ut våra armar.
tar så mycket plats vi bara kan. Kramar om oss själva och jag vill säga tack för att du yogade här en stund med mig. Vi ses snart igen.